välkomna till nästa seminariedel. Energikälla för eldsjälar. Hur orkar eldsjälar i längden och hur fyller de på sin energi? Jag lämnar över ordet till Peter Nygren och Anna Aldehag på Socialstyrelsen. Varsågoda. Hej, välkomna. Vi ska prata eldsjälar idag. Jag ser flera eldsjälar i publiken också faktiskt. Sen har vi eldsjälar som panel också. Enligt definition på Wikipedia så är en eldsjäl en person som har ett brinnande entusiasm för något. En person som anser att något är så viktigt att det är värt att lägga ner sin tid och sitt liv på att förbättra eller arbeta med detta. Mm. Och i både stora och små organisationer så är det ofta eldsjälarna som driver just digitaliseringen och går före och ibland också kanske stångar huvudet i väggen, men som är de som driver det framåt. Och frågan är var de här eldsjälarna hittar sin inspiration, varifrån får de ny kunskap, hur orkar de vara just eldsjälar? Och det ska vi prata med panelen om idag. Precis, och jag tänkte att vi kanske börjar med att vi presenterar oss. Vi kommer från Socialstyrelsen, både Peter och jag. Jag heter Anna Aldehag och är enhetschef för en enhet som heter Informationsstruktur och e-hälsa. Jag är också ordförande för en av insatsområdena inom Vision e-hälsa, nämligen enhetlig begreppsanvändning. Ja, Peter Nygren heter jag. Jobbar också på Socialstyrelsen på kommunikationsavdelningen och har just e-hälsa som specialitet. Mm. Och då tänkte jag att panelen ska få börja presentera sig. Så Björn, varsågod. Tack. Jag tänkte lite att du kan berätta lite hur länge du har jobbat med de här frågorna och lite om din bakgrund. Ja. Björn Olars heter jag. Arbetat senaste året på Enera. Jag vill här representerar stöd- och behandlingsplattformen 1177 Vårdguiden. Men arbetar annars i dagsläget hos Region Dalarna då, med samma tjänst då. Ja. Kommer från vården i grunden, är dietist och arbetat med e-hälsa och digitalisering i knappt 2 år, eller lite mer än 2 år faktiskt. Ja. Toppen. Mm. Annika. Ja, Annika Törner heter jag. Jag utbildade mig till arbetsterapeut på 80-talet och kom ganska snabbt underfund med att det här, vilka åtgärder som vi gjorde som arbetsterapeuter, det var lite otydligt, så det la jag lite krut på och rädde det. Och det i sin tur ledde till att vi fick en bättre dokumentation för att kunna beskriva vad vi gjorde med våra patienter. Och det här i sin tur ledde till att jag blev aktiv i vårt fackförbund som också är vår intresseorganisation, förbundet Sveriges arbetsterapeuter på sin tid, och jag blev termansvarig där. Sen när Region Uppsala skulle införa och breddinföra vårt journalsystem Cambio Cosmic så blev jag termgeneral där, kallar de mig för, lite så här citationstecken. Och då blev jag intresserad för alla professioners dokumentation. Och på den vägen är det. Så att, och jag har blivit involverad i en del nationella projekt under resans gång. Så jag har ungefär 25 års erfarenhet av de här frågorna. Men jag är en autodidakt person. Jag har ingen medicinsk informatikutbildning i mig. Men jag är en från vården och lärt mig det här med hårt arbete, vad informatik är för någonting. Självlärd. Okej, Helena, vidare till dig. Ja, Helena Nilsson heter jag. Jag började väl egentligen tänka de här banorna när jag 90-talet blev färdig sjuksköterska och vi började jobba med att dokumentera på ett mer strukturerat sätt. Och då väcktes mitt intresse för det här området. För sen kom ju också att vi införde olika journalsystem på mina arbetsplatser, och då har jag alltid varit en drivande kraft i att få till en strukturerad dokumentation som man liksom är förutsägbar och att man kan använda den för andra saker än bara för att mata in saker också. Mm. Idag så jobbar jag på Västerås stad och är enhetschef på en enhet som jobbar med våra välfärdsteknologiprojekt och våra systemförvaltning av våra verksamhetssystem. Jag har jobbat även i förvaltning av journalsystem i region. Jag har jobbat med arkitektur, IT-arkitektur. Jag har jobbat med fackspråk och informatik på Socialstyrelsen och här är jag idag. Här är du idag. Fredrik, hur ser din bakgrund ut? Ja, jag kommer in egentligen inte från vården utan har en teknikerbakgrund och kommunikativ bakgrund. Och jobbade tidigt med, egentligen när internet slog igenom i mitten på 90-talet och vad det kunde göra för på den tiden mycket kring företag, små och medelstora företag. Jag kommer från Jönköping och det är mycket småföretagande. Men landade in i dåvarande landstinget i början på 2000-talet och har jobbat nu 16-17 år med
digitala tjänster öppna och inloggade. Mm. Och brinner väl helt mycket för transformeringen och när en ny teknik eller en ny produkt kan göra stor nytta för människor, oavsett vilken roll man har. Jobbat mycket med våra e-tjänster och integrationer kopplat till våra verksamhetssystem och den, vad det kan då innebära, men egentligen inte tekniken som är det intressanta längre, utan förändringen. Slutligen Sofia. Ja, Sofia Ernestam heter jag. Jag är reumatolog från början och läkare. Jag har jobbat med kvalitetsregister för några år sedan, men har sedan 2016 ett ansvar som verksamhetschef för en nystartad enhet i Stockholm, Region Stockholm, inom SLSO, där man har flyttat ut specialistvård för kroniska patienter med kronisk sjukdom, ledgångsreumatism, diabetes, mest typ 1, MS, Parkinson och övervikt. Och, så vi är ansvariga för 12 000 patienter och har också ett uppdrag att jobba mer digitalt. Så det har varit en rolig resa att ta klivet från registervärlden att faktiskt försöka göra verkstad. Peter, första frågan. Ja, vad roligt. Fem eldsjälar på plats och då kör vi, tycker jag. Vi tänkte att vi skulle börja ringa in det basala egentligen. Förutsättningar för att kunna vara en eldsjäl överhuvudtaget. Vad är de viktiga förutsättningarna för att ni ska kunna finnas i den verksamhet ni finns i och att ni kan driva de frågor ni vill? Vill du börja, Sofia? Jag kan börja. Ja. Att arbeta med patienter, patientföreningar, vilket vi också gör. Vi har ett patientråd där patienterna, 13 stycken patientföreningar är med och där vi också tankar in vad som är viktigt hela tiden. Så man utgår från behoven och att det sen tillsammans med alla medarbetare egentligen, även de som är i receptionen, medvetande gör vad är det här och försöker jobba med ett mer personcentrerat hållbart arbetssätt utifrån och just sätta det i den digitala kontexten, men också sätta det kring de som kanske inte klarar det digitala och att det är, att man jobbar med hela flödena hela tiden egentligen. Så att det är det viktiga och att vi jobbar tillsammans i team så att man hämtar kraft ifrån varandra. Man kan inte göra det här själv. Det går inte. Helena, du ser ut att vilja fylla på. Nej, förutsättningar. Alltså det måste ju finnas ett driv och ett engagemang i organisationen att vilja någonting. För att det spelar ingen roll hur mycket jag brinner om inga andra gör det. Lite så. Och sen så tycker jag nog att det är rätt skönt med lite struktur, ordning och reda och veta ungefär åt vilket håll vi ska. Då är det mycket lättare. Absolut. Någon mer som vi fyller på? Ja, jag kan egentligen kroka i både vad Sofia och Helena säger. Att det ena är ju att även om man kanske inte jobbar ute i en verksamhet, att få vara med och jobba operativt i projekten och se nyttan när det genomförs, komma tillbaka. Det ger ju väldigt mycket energi tillbaka och se att en tjänst lyfter eller ett förändrat arbetssätt, en innovation. Men också som Helena säger att det finns en struktur som har tillit och där man tillåts att verka på det här sättet. Förstås inte bestraffande och där man tillåts misslyckas ibland. Det tror jag är jätteviktigt för att man ska våga vara en eldsjäl. Ja, jag håller helt med. Just att ledningen, att man får stöd av ledningen för att kunna jobba med de här frågorna som man brinner för så mycket. Ja, tack. Anna, vi går vidare. Ja, men precis. Hur kommer det så att ni är så engagerade? Varför, vad brinner ni för? Vad är det som engagerar er? Ja. Ja, men det är ju mina kollegor ute i vården och mina, ja, vare sig du är sjuksköterska, logoped, fysioterapeut eller läkare, så är det ju en stor utmaning att arbeta mot patienter i våra organisationer i dagsläget. Och det blir ju bara mer och mer större utmaningar helt enkelt. Och här vet jag, har ju sett resultaten av när man implementerar de här verktygen som vi arbetar med, att det blir stor effekt utav det. Vi vet att det fungerar och vi vet att vi måste börja göra en omställning. Och då måste vi finnas där med dem, med mina kollegor. Precis. Sofia, vad gör dig engagerad och brinner för de här frågorna? Ja, men jag tror att det gäller att sätta sig i rörelse, både kanske rent fysiskt, att man faktiskt håller tankarna och är med i verksamheten, finns med och lyssnar och att man gör det tillsammans med andra som kanske har någon utvecklingsledarroll eller så. Så att man faktiskt finns med och tillsammans kan forma den här vägen framåt. Så att, och då blir det, så man är många, att det är roligt. Och sen tror jag också att någonstans försöka känna in att
den här glädjen, och även om det är jobbigt, att man fokuserar på det som är, går bra och känner tacksamhet, att man faktiskt vågar tänka det, att man är tacksam för att man får göra det här. Det har varit viktigt för mig. Annika, du ville säga något också. Ja, jag insåg för ett halvår sedan när jag verkligen satte mig ner och funderade på varför är det här så intressant för mig, och det är för att jag är arbetsterapeut. Jag vill att det ska fungera framförallt för medarbetarna, att kunna dokumentera på ett väldigt fiffigt och smart sätt. För då kommer det patienterna till godo, och då kommer det också komma till godo att vi kan göra bra utdata och kunna göra bra kunskap av det som sen kommer tillbaka till vården. Men i första driv är nog ändå att det ska fungera bra när man dokumenterar, när man sitter vid sin dator eller padda och dokumenterar, att det ska vara enkelt att göra det man behöver dokumentera. Bra. Vi har ju varit inne lite på det. Men den största belöningen då, Fredrik, vad får man tillbaka från att vara en eldsjäl? Nej, men när man ser att man har fått en tjänst som förändrar och förbättrar för verksamheten, personalen och också förstås invånarna, patienter och anhöriga, som gör stor skillnad, som frigör resurser till annat eller ger en bättre upplevelse. Det är ju den stora belöningen. Och sen skulle jag väl också säga, precis som några varit inne på, att det här lagarbetet, teamet, både lokalt i olika projekt men också nationellt, där man förstås har identifierat många andra kollegor runt om i olika organisationer och företag, där man gör det här tillsammans och kan glädjas åt varandras framgångar. Och också ibland gör vi faktiskt då stjäla en och annan idé och ta med sig hem och genomföra dem. Precis, dela med sig. Ja. Ska vi gå vidare med nästa fråga, Peter? Ja, men absolut. Ni har varit inne lite på det, var ni hit? Vad som är glädjeämnet är att just vara en eldsjäl. Men vad hittar ni kraften och inspirationen? Vad är det som fyller på er när ni kommer hem och känner att jäklar, det gick kanske inte riktigt som jag tänkte mig. Eller jo, visst, det gick framåt, men kanske inte så fort jag hade tänkt mig. Hur orkar man vidare? Var hittar ni den där extra? Ja, varsågod. Lena? Ja, jag kan börja. Alltså, när man jobbar i en offentlig organisation så kan det ju upplevas som att det är väldigt trögt många gånger. Men jag har liksom tagit fram mitt eget koncept för hur jag ser att utveckling sker hela tiden, och det är att jag tänker, när jag går till jobbet, så tänker jag så här: idag när jag har varit på jobbet, har jag löst samma problem idag som jag gjorde igår? Nej, det har jag inte, men då går det framåt. Det ger mig energi att fortsätta varje dag gå till jobbet, även fast det kanske inte alltid går så fort som jag skulle vilja. Men det händer ändå. Det sker utveckling hela tiden om man rannsakar sig själv. Man måste också belöna sig i det lilla. Björn, hur tänker du? Ja, men ibland så kan det ju vara väldigt svårt, tröga organisationer så, eller att man möter ett visst motstånd. Men när man väl har fört in en tjänst eller fört in ett nytt arbetssätt, och när då de här kollegorna ute, att det är de som börjar höra av sig och säger, men skulle vi inte kunna göra på det här sättet? Då går jag igång. Då känner man att, ja, men precis som vi ser här, att det, då brinner det till lite extra. Självklart ska jag orka lite till då. Att det är, när kommer nästa mejl? Eller då till exempel när man får en chans att prata med sådana som Fredrik. Eller hur, Fredrik? Nej, men så är det. Man hämtar mycket energi hos varandra. Och jag kan säga, kanske den största belöningen av dem alla, det är när man har varit med i en verksamhet eller ett område, satt igång ett nytt verktyg, ett nytt instrument, ett nytt arbetssätt, och det fortsätter att frodas och vidareutvecklas, eller om man kommer på nya saker, men nu gör vi så här också, kommer på när det blivit innovativt, man lämnat innovativt klimat efter sig. Det är fantastiskt roligt, för då vet man att det här bär med sig, och det är kanske också den viktigaste lärdomen, är ju att det måste finnas, det kan inte bygga på någon enstaka eldsjäl, varken mig eller någon annan, utan det måste vara flera personer, ett system som tar hand om detta och bygger vidare på den här lösningen, vad det nu kan handla om eller arbetssättet. Finns det något trick för det? För just att när eldsjälen lämnar så dör projektet, det är ju rätt vanligt. Finns det något universal knep? Ja, men i en sån stor organisation som en region är, så gäller det ju att också förankra ett och annat beslut i formella beslut, åtminstone efter kanske pilotprojekt och så vidare. Nu är det här satt i förvaltning, nu ligger uppdraget här, kostnaden här, och så här ska det utvecklas och drivas vidare. Så man inte hoppar över det steget och lever på någon slags välvilja bara då. Jag tänker på det här med att hur undviker man att brinna för mycket för fort? Jag tänkte så att man inte brinner i bägge ändarna, Annika. Vad säger du om det? Ja, du. Att vara tålmodig, det är nog mitt bästa råd. Att stå ut med att det inte går så fort alla gånger, utan ha tålamod och vänta in. Och inte, ibland kan jag känna att det finns eldsjälar som är hacka hackspettar och hackar och hackar och hackar, och så får de igenom saker och ting.
Och så har de fått igenom det bara för att, ja, vad bra, då fick vi tyst på henne. Utan vänta in när tiden är mogen med att presentera någonting. Och då får man också igenom det. Och då tror jag också man får hålla igen sitt eget brinnande också i det här. Men jag skulle vilja fortsätta att säga någonting också, att inte brinna både. Det här med att få energi. Jag har haft förmånen att få bli utvald och vara med i expertgrupper. Det ger också väldigt mycket energi att bli sedd. För då får man riktigt ordentlig påfyllning, att man får ge ifrån sig all den erfarenhet och kunskap man har fått under de årens lopp. Att få ge ifrån sig, det låter lustigt, för att ge ifrån sig, men det ger också energi att få göra det. Helena, vad säger du om det här med att brinna för mycket eller brinna för fort? Ja, alltså livet är ju inte bara jobb. Alltså, det är ju jätteviktigt att ha saker och ting runt omkring också. En familj eller vänner eller vad man nu gör om fritidsintressen, vilket jag har haft under väldigt många år. Jag har ju spelat fotboll, det har ju varit min grej, och det är ju också teamarbete och det gillar ju jag. Men nu då har jag blivit lite för gammal för att spela, så att nu har jag liksom... Nu vet jag inte vad jag ska hitta på riktigt. Du kommer faktiskt in på min nästa fråga. Jag tänkte fråga dig, Sofia. Det här med balansen då mellan yrkesliv och privatliv och sådär. Måste man ha det eller? Vad säger du? Ja, alla måste hitta sin balans. Och man behöver också som chef vara med och hjälpa medarbetare att hitta sin balans. Så för mig är det att helgerna är, jobbar jag inte. Men det, alla måste hitta sin variant. Yoga och också lyssna in kroppen. Och alltså det är viktigt för mig, det här med rörelsen. Att man är i rörelse och lyssna på kroppen. För då kommer det saker till en som är viktigt, som man behöver lyssna på. Så vi lyssnar både inåt och på medarbetarna och patienterna. Det är jätteviktigt. Bra, toppen. Ska vi gå vidare med din fråga, absolut. Ni har varit inne lite på det, att det är viktigt att jobba tillsammans, att man finns i ett sammanhang och att det är ett teamjobb. Här är vi ju 5000 personer som besöker Vitalis. Det är 5000 nördar, om jag får uttrycka det så, eller 5000 eldsjälar som finns här samlat. Vad betyder ett sånt här sammanhang när ni går runt och träffar andra kollegor och minglar? Vi börjar med dig, Fredrik. Ja, när jag stod och reflekterade med en annan gammal kollega här precis innan, att för varje år man är så blir det nästan så att man går kanske faktiskt lite mindre på de olika föreläsningarna, trots att det är väldigt mycket hög kvalitet på dem, för att nätverkandet och att träffa människor och surra blir så viktigt. Och det är också väldigt viktigt att det finns nationella sammanhang där vi har möjlighet att träffas och samverka. Och där kommer ju sådana som Socialstyrelsen, SKL, Inera in som viktiga spelare, skulle jag säga. Just vi pratar om expertgrupper eller liknande forum då. Annika? Jag tycker det är väldigt viktigt i ett sånt här sammanhang att höra vad är det som är på gång. Och då inkorporera det i mina tankar så att jag styr upp mina idéer mot det som... vad som är diskursen just nu, så man inte har diskursen åt fel håll när den går åt det hållet. Va? Så det är ett sätt att validera mitt eget tänk att vara här. Vad säger du, Björn? Vad ger det dig att träffa likasinnade? Det är ju ett sätt att vidga tunnelseendet så att säga, som man kanske får som eldsjäl, att när man får möjlighet att... Vi bor i ett avlångt land, och att faktiskt kunna ta en kaffe tillsammans face to face och inte bara över en videokonferens, så det gör väldigt mycket, och dels är det trevnad, men också att man får ju som sagt den här inspirationen då att se, men vad jobbar ni med? Men så där har inte jag tänkt, oj vad fantastiskt, så kan man jobba vidare. Kan man vända på frågan, är det ensamt att vara en eldsjäl? Är det ensamt på toppen? Kan vara, absolut. Inte på Vitalis. Inte på Vitalis, nej. Hur tänker du, Helena? Säg nej. Nej, alltså det finns ju olika typer av eldsjälar också, och jag tänker att det finns alla människor har ju både kvaliteter och brister, och man måste omge sig med de människorna som man behöver som kompenserar upp sina egna brister, tänker jag. Det är superviktigt i det här, för då blir man inte så ensam. Omge sig med rätt personer. Precis. Ja. Måste man vara modig? Jag tänker det här med att gå före och att man kanske behöver sticka ut hakan. Känns det så? Fredrik? Ja, nej, jag tycker absolut man måste ha ett visst mått av mod och nästan lite naiv ibland, att det här kan väl jag göra, eller det här kan jag gå in och prata om. Man måste ta lite plats ibland, fast man utmanar kanske hierarkier eller så, lite lagom, utan att liksom överdriva det.
Men sen skulle jag också säga att det är viktigt att man fyller på, att man fångar yngre kollegor och personer man träffar som har intresset för att arbeta på det här sättet och hjälper dem att växa in och fyller på underifrån hela tiden då. Så att man blir flera, så man blir ett lag och så att man har resurser runt omkring sig. Precis. Sofia, vad säger du det här med att vara modig? Absolut, och man behöver utmana och också se till att den här berättelsen om vart vi ska, att den är levande och att alla medarbetare, patienter, medborgare, att man får in det, att ja, men nu är vi på väg, nästa gång kanske det blir video istället, hur skulle du vilja det? Och, alltså man får in det så att man hela tiden förbereder verksamheten och patienterna på vad som kommer och få medarbetarna att göra det, det tror jag är ett sätt att jobba. Men då behöver man vara ganska modig och berätta det long stretch, vad är målet liksom. Björn, har du någonting att tillägga? Det här med modig, gå före. Vad var frågan? Jag tror att det går hand i hand. Ja. Och samtidigt måste man vara väldigt blåögd och naiv. Och tro att det är möjligt. Ja. Ja. Naiv och blåögd och modig och var beredd att gå före. Finns det andra personliga egenskaper som utmärker en eldsjäl? Fredrik? Jag skulle vilja säga att en viktig strategi förutom det här att kunna, som jag, stänger av telefon, jobbtelefon och mejl på fredagkvällen och sen får det vila till måndag morgon eller i alla fall sent söndag kväll kanske. Men det är också att man jobbar med flera saker samtidigt för att det kommer att ta stopp ibland. Vi rör oss i en komplex verklighet. Det är lagstiftning som inte alltid hänger med, det är arbetssätt, det är, finns ekonomiska frågor och så vidare. Och därför bör man hålla på med 2-3 saker kanske så att man orkar ta en smäll om någonting behöver pausas eller faktiskt avbrytas och skruvas ner. Så att man inte har satsat allting på liksom något, sitt mästerverk och så blir det inget. För då kan man ju nog tappa sugen. Låter som en klok strategi, Helena. Håller du med? Ja, absolut. Men för varje gång man kanske kör ner i diket så måste man ju ändå se att man har lärt sig någonting på det och blivit klokare av att man ändå har lagt ner engagemang och tid på någonting. Och har man då inte liksom lärt sig någonting på det, då har det ju varit förgäves. Men har jag lärt mig något, då är det, har det ju lett någonstans ändå. Om det har gett mig eller organisationen eller många andra människor också klokskap och insikter, så är väl det jättebra. Finns det många eldsjälar runt er? Är ni många? Är vi många? Ja, det är väl 5000 här idag. Ja, men då. Ja. Bra svar, absolut. Tycker ni att vi har glömt att ställa någon fråga som gäller det här med eldsjälar? Ja. Eller någon annan reflektion? Nej, men jag skulle säga att vi har inte pratat något om leverantörerna, men vi har mycket leverantörer här runt omkring oss och att det finns ju eldsjälar där också. Och det är också ofta en framgångsfaktor, att man har med eldsjälar som är beredda att gå in och bjuda lite grann på sin egen energi och sin kunskap. Och så får man se vad det tar vägen. Och jag tycker att det har varit att det är ett bra, ganska bra klimat i Sverige idag, att vi jobbar tillsammans. Ska du våga på en summering? Ja, men jag ska Peter. Försöka i alla fall. Jag har fångat upp just tillsammans, ett ord som återkommer väldigt mycket. Var tålmodig, fokusera på de små stegen. Att inte tro att det ska hända imorgon, utan kanske händer även imorgon eller om ytterligare någon vecka. Men att det är viktigt att kunna se konkreta resultat. Att omges med personer som stöttar och som också lyfter upp och att man kan lyfta upp andra. Att det finns ett högt i tak klimat på arbetsplatsen med man får göra fel och att cheferna tillåter att göra fel. Att man har ett kollegialt klimat där också. Det har fångat upp som är jätteviktigt. Och lära sig utav om man gör fel. Icke minst, absolut. Att man finns med i rätt sammanhang, att man finns med där frågorna diskuteras. Att man inte blir sidosteppad utan faktiskt finns där man kan påverka besluten och bidra med sin klokskap och den erfarenhet man har lärt sig. Har jag fångat upp? Och att man utgår från behoven. Att det som ger någonting att faktiskt göra något som gör skillnad. Någonting som jag glömt? Det låter bra. Han summerade det bra. Ja, det är ni som har sagt det kloka. Absolut. Så det som återstår är att vi vill tacka Sofia, Fredrik, Helena, Annika och Björn för att ni tog er tid att träffa oss och ha det här samtalet. Jag vet att ni är väldigt upptagna människor. Tack så mycket. Tack. Stort tack. Jättekul.